Burk. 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 Dåtid. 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 Lim. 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 Krona. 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 Uttrycka. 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 Lyckönskan. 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 Rusa. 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 Plocka. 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 Säck. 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 Omfattande. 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 Burk. Burk. Dåtid. Dåtid. Lim. Lim. Krona. Krona. Uttrycka. Uttrycka. Lyckönskan. Lyckönskan. Rusa. Rusa. Plocka. Plocka. Säck. Säck. Omfattande. Omfattande. Måste. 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 Tillräckligt. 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 Försäljning. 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 Bra. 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 Bra.
dessa, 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 dikt, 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 dikt. Nästuk. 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 Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Välja. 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 Om. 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 Måste. Måste. Tillräckligt. Tillräckligt. Försäljning. Försäljning. Bra. Bra. Dessa. Dessa. Dikt. Dikt. Näsduk. Näsduk. Skaffa sig. Skaffa sig. Välja. Välja. Om. Om. Låna. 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 Tandverk. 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 Matvaror. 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 Klart. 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 Mening. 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 Öva. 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 Metall. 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 Få. Få. Få.
Få. Potatis. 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 Bad. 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 Låna. Låna. Tandverk. Tandverk. Matvaror. Matvaror. Klart. Klart. Mening. Mening. Öva. Öva. Metall. Metall. Få. Få. Potatis. Potatis. Bad. Bad. Ärliga. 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 Tyst. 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 Vaken. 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 Utan. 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 Jordnöt. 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 Fly. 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 Mitten. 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 Motsatt. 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 Lopp. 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 Behöver. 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 Ärliga. Ärliga. Tyst. Tyst. Vaken. Vaken.
utan utan jordnöt jordnöt fly fly mitten mitten motsatt motsatt lopp lopp behöver behöver hårkan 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 andra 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 duktig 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 antingen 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 ämne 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 återställa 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 lägga märke till lägga märke till lägga märke till lägga märke till film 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 bekväm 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 privat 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 hårkan hårkan andra andra duktig duktig antingen antingen ämne ämne återställa återställa lägga märke till lägga märke till film film bekväm bekväm privat privat dela med sig
Dela med sig. Dela med sig. Dela med sig. Universitet. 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 Funde. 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 Varje. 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 Ordbok. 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 Pengar. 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 Kapten. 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 Både. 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 Populär. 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 Klot. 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 Dela med sig. Dela med sig. Universitet. Universitet. Funde. Funde. Varje. Varje. Ordbok. Ordbok. Pengar. Pengar. Kapten. Kapten. Både. Både. Populär. Populär. Klot. Klot. Salt. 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 Sjö. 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 Tjuv. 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 Kram. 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 Kram.
Teater. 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 Fel. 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 Skrika. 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 Tillhöra. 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 Be om ursäkt. Be om ursäkt. Be om ursäkt. Be om ursäkt. Salt. Salt. Sjö. Sjö. Tjuv. Tjuv. Kram. Kram. Teater. Teater. Fel. Fel. Skrika. Skrika. Tillhöra. Tillhöra. Be om ursäkt. Be om ursäkt. Tvätt. Tvätt. Yr. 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 Oförskämd. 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 Först. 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 Steg. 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 Perfekt. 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 Förlåta. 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 Korrekt. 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 Vandring. Vandring. Vandring.
Vandring. Också. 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 Handla om. Handla om. Handla om. Handla om. Yr. Yr. Oförskämd. Oförskämd. Först. Först. Steg. Steg. Perfekt. Perfekt. Förlåta. Förlåta. Korrekt. Korrekt. Vandring. Vandring. Också. Också. Handla om. Handla om. Läsa. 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 Utsökt. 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 Blåsa. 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 Vägg. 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 Segla. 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 Hav. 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 Blockera. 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 Upprörd. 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 En gång. En gång. En gång. En gång. Känna till. Känna till. Känna till. Känna till. Läsa. Läsa. Utsökt. Utsökt. Blåsa. Blåsa.
Vägg. Vägg. Segla. Segla. Hav. Hav. Blockera. Blockera. Upprörd. Upprörd. En gång. En gång. Känna till. Känna till. Bakom. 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 Kattunge. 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 Verka. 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 Höja. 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 Undra. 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 Skall. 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 Högt. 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 Elfte. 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 Sitta. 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 Mellan. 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 Bakom. Bakom. Kattunge. Kattunge. Verka. Verka. Höja. Höja. Undra. Undra. Skall. Skall. Högt. Högt. Elfte. Elfte. Sitta. Sitta. Mellan. Mellan. Tidning.
Tidning. Tidning. Tidning. Cirkus. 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 Snälla du. Snälla du. Snälla du. Snälla du. Ensam. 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 Flera. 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 Dator. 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 Mörk. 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 Korkad. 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 Fortsätta. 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 Farlig. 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 Tidning. Tidning. Cirkus. Cirkus. Snälla du. Snälla du. Ensam. Ensam. Flera. Flera. Dator. Dator. Mörk. Mörk. Korkad. Korkad. Fortsätta. Fortsätta. Farlig. Farlig. Favorit. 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 Förtroende. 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 Medicin. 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 Bredvid. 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 Bredvid.
Förklara. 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 Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Runt. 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 Kvalitet. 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 Dagligen. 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 Tillsammans. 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 Favorit. Favorit. Förtroende. Förtroende. Medicin. Medicin. Bredvid. Bredvid. Förklara. Förklara. Ha kvar. Ha kvar. Runt. Runt. Kvalitet. Kvalitet. Dagligen. Dagligen. Tillsammans. Tillsammans. Offentlig. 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 Feber. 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 Svänga. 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 Sinne. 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 Bit. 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 Paraply. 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 Känd. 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 Klättra. Klättra. Klättra.
Klättra. Tillförsel. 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 Räkna. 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 Offentlig. Offentlig. Feber. Feber. Svänga. Svänga. Sinne. Sinne. Bit. Bit. Paraply. Paraply. Känd. Känd. Klättra. Klättra. Tillförsel. Tillförsel. Räkna. Räkna. Konstig. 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 Publik. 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 Ingång. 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 Skylt. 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 Fastan. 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 Stiga på. Stiga på. Stiga på. Stiga på. Datum. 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 Orsak. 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 Detta. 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 Höra. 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 Konstig. Konstig. Publik. Publik. Ingång. Ingång.
skylt, skylt, fastan, fastan, stiga på, stiga på. Datum. Datum. Orsak. Orsak. Detta. Detta. Höra. Höra. Storlek. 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 Fylla. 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 Ofta. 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 Skulle kunna. Skulle kunna. Skulle kunna. Skulle kunna. Bita. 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 Arbete. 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 Gåva. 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 Vänta. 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 Spika. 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 Postkontor. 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 Storlek. Storlek. Fylla. Fylla. Ofta. Ofta. Skulle kunna. Skulle kunna. Bita. Bita. Arbete. Arbete. Gåva. Gåva. Vänta. Vänta. Spika. Spika. Postkontor. Postkontor. Stå.
Stå. Stå. Stå. Sjukhus. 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 Önskan. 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 Elev. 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 Bygga. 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 Snart. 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 Någonsin. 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 Kopia. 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 Trött. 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 Hylla. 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 Stå. Stå. Sjukhus. Sjukhus. Önskan. Önskan. Elev. Elev. Bygga. Bygga. Snart. Snart. Någonsin. Någonsin. Kopia. Kopia. Trött. Trött. Hylla. Hylla. Golv. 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 Lägga. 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 Dra. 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 Sopa. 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 Sopa.
Här. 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 Tecknad serie. Tecknad serie. Tecknad serie. Tecknad serie. Ingenting. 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 Kort. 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 By. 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 Äventyr. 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 Golv. Golv. Lägga. Lägga. Dra. Dra. Sopa. Sopa. Här. Här. Tecknad serie. Tecknad serie. Ingenting. Ingenting. Kort. Kort. By. By. Äventyr. Äventyr. Schema. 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 Redan. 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 Några. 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 Djungel. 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 Tallrik. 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 Svår. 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 Tror. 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 Bland. Bland. Bland.
bland, läsa, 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 flytta, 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 schema, schema, redan, redan, några, några, djungel, djungel, tallrik, tallrik, svår, svår, tror, tror, bland, bland, läsa, läsa, flytta, flytta, om inte att göra, om inte att göra, om inte att göra, om inte att göra, tro, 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 önskar, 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 nervös, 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 spindel, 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 liv, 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 blyg, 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 låta, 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 annan, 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 så, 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 om inte att göra, om inte att göra, tro, tro, önskar, önskar,
Nervös. Nervös. Spindel. Spindel. Liv. Liv. Blyg. Blyg. Låta. Låta. Annan. Annan. Så. Så. Ingen. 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 Rädd. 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 Användbar. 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 Försiktig. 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 Maskin. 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 Ansluta sig. Ansluta sig. Ansluta sig. Ansluta sig. Galen. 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 Spendera. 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 Spridning. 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 Semester. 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 Ingen. Ingen. Rädd. Rädd. Användbar. Användbar. Försiktig. Försiktig. Maskin. Maskin. Ansluta sig. Ansluta sig. Galen. Galen. Spendera. Spendera. Spridning. Spridning. Semester. Semester. Tung.
Tung. Tung. Tung. Fyra. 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 Slott. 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 Hoppa. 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 Olja. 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 Kust. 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 Glans. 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 Fält. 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 Problem. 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 Reste sig. Reste sig. Reste sig. Reste sig. Tung. Tung. Fyra. Fyra. Slott. Slott. Hoppa. Hoppa. Olja. Olja. Kust. Kust. Glans. Glans. Fält. Fält. Problem. Problem. Reste sig. Reste sig. Ytterligare. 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 Skala. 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 Glömma bort. Glömma bort. Glömma bort. Glömma bort. Egen. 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 Egen.
Insekt. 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 Excitera. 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 Sova. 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 Rörelse. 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 Flitig. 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 Spara. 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 Ytterligare. Ytterligare. Skala. Skala. Glömma bort. Glömma bort. Egen. Egen. Insekt. Insekt. Excitera. Excitera. Sova. Sova. Rörelse. Rörelse. Flitig. Flitig. Spara. Spara. Olika. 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 Mod. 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 Garderob. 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 Tandkräm. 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 Olycka. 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 Tal. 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 Förmån. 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 Se. Se. Se.
Se. Ambulans. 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 Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Olika. Olika. Mod. Mod. Garderob. Garderob. Tandkräm. Tandkräm. Olycka. Olycka. Tal. Tal. Förmån. Förmån. Se. Se. Ambulans. Ambulans. Gifta sig. Gifta sig. Annorlunda. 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 Reparera. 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 Ganska. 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 Språk. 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 Par. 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 Dinosaurie. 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 Kasta. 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 Rulla. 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 Stad. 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 Fruktansvärd. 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 Annorlunda. Annorlunda. Reparera. Reparera. Ganska. Ganska.
Språk. Språk. Par. Par. Dinosaurie. Dinosaurie. Kasta. Kasta. Rulla. Rulla. Stad. Stad. Fruktansvärd. Fruktansvärd. Dubbel. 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 Huvudvärk. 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 Ont. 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 V. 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 Skapa. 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 Innehålla. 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 Skynda. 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 Packa. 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 Mycket liten. Mycket liten. Mycket liten. Mycket liten. Spela in. Spela in. Spela in. Spela in. Dubbel. Dubbel. Huvudvärk. Huvudvärk. Ont. Ont. V. V. Skapa. Skapa. Innehålla. Innehålla. Skynda. Skynda. Packa. Packa. Mycket liten. Mycket liten. Spela in. Spela in. Huvudstaden.
Huvudstaden. Huvudstaden. Huvudstaden. Badrum. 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 Himmel. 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 Viktig. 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 Bortsett från. Bortsett från. Bortsett från. Bortsett från. Någonstans. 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 Skillnad. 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 Makt. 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 Vår. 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 Ögonblick. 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 Huvudstaden. Huvudstaden. Badrum. Badrum. Himmel. Himmel. Viktig. Viktig. Bortsett från. Bortsett från. Någonstans. Någonstans. Skillnad. Skillnad. Makt. Makt. Vår. Vår. Ögonblick. Ögonblick. Vana. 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 Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Hosta. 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 Examen. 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 Examen.
växa, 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 tjäna, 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 tjäna. Därför att förvirra grov helikopter vana lämna tillbaka hosta examen växa tjäna därför att förvirra grov helikopter grotta maj palats arg hungrig form företag ljuv
Ljuv. Vård. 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 Vanligtvis. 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 Grotta. Grotta. Maj. Maj. Palats. Palats. Arg. Arg. Hungrig. Hungrig. Form. Form. Företag. Företag. Ljuv. Ljuv. Vård. Vård. Vanligtvis. Vanligtvis. Blod. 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 Sylt. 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 Begränsa. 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 Rymden. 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 Kommer. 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 Tryck. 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 Snabbt. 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 Marknadsföra. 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 Lugna. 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 Utbyta. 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 Blod. Blod. Sylt. Sylt. Begränsa. Begränsa.
Rymden. Rymden. Kommer. Kommer. Tryck. Tryck. Snabbt. Snabbt. Marknadsföra. Marknadsföra. Lugna. Lugna. Utbyta. Utbyta. Halv. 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 Skatt. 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 Hata. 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 Verklig. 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 Mål. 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 Förvänta. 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 Bild. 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 Tillåta. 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 Smak. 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 Uppskatta. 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 Halv. Halv. Skatt. Skatt. Hata. Hata. Verklig. Verklig. Mål. Mål. Förvänta. Förvänta. Bild. Bild. Tillåta. Tillåta. Smak. Smak. Uppskatta. Uppskatta. Dela upp.
Dela upp. Dela upp. Dela upp. Klaga. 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 Under. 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 Historia. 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 Choklad. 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 Införa. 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 Klass. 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 Tabell. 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 Inuti. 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 Strand. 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 Dela upp. Dela upp. Klaga. Klaga. Under. Under. Historia. Historia. Choklad. Choklad. Införa. Införa. Klass. Klass. Tabell. Tabell. Inuti. Inuti. Strand. Strand. Stånd. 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 Gym. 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 Utländsk. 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 Tå. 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 Tå.
Hitta. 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 Typ. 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 Smärta. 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 Skörda. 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 Hantera. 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 Berättelse. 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 Stånd. Stånd. Gym. Gym. Utländsk. Utländsk. Tå. Tå. Hitta. Hitta. Typ. Typ. Smärta. Smärta. Skörda. Skörda. Hantera. Hantera. Berättelse. Berättelse. Varför? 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 Allmän. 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 Kinesisk. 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 Slips. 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 Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Lära. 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 Som. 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 Argumentera. Argumentera. Argumentera.
Argumentera. Förstå. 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 Endast. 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 Varför? Varför? Allmän. Allmän. Kinesisk. Kinesisk. Slips. Slips. Ha på sig. Ha på sig. Lära. Lära. Som. Argumentera. Argumentera. Förstå. Förstå. Endast. Endast. Fjärdedel. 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 Jord. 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 Delta i. Delta i. Delta i. Delta i. Pris. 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 Gräs. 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 Eftersom. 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 Hammare. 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 Högljudd. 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 Ljus. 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 Fjärdedel. Fjärdedel. Jord. Jord. Ö. Ö.
Delta i. Delta i. Pris. Pris. Gräs. Gräs. Eftersom. Eftersom. Hammare. Hammare. Högljudd. Högljudd. Ljus. Ljus. Repa. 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 Ignorera. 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 Trevlig. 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 Granne. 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 Mäta. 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 Billig. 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 Vem som helst. Vem som helst. Vem som helst. Vem som helst. Nysa. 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 Ängel. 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 Fjärde. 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 Repa. Repa. Ignorera. Ignorera. Trevlig. Trevlig. Granne. Granne. Mäta. Mäta. Billig. Billig. Vem som helst. Vem som helst. Nysa. Nysa. Ängel. Ängel. Fjärde. Fjärde. Låt.
Låt. Låt. Låt. Bära. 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 Ung. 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 Magont. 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 Komisk. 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 Solig. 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 Unge. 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 Dam. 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 Fred. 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 Dölj. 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 Låt. Låt. Bära. Bära. Ung. Ung. Magont. Magont. Komisk. Komisk. Solig. Solig. Unge. Unge. Damm. Damm. Fred. Fred. Dölj. Dölj. Marsch. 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 Vetenskap. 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 Vägra. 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 Passera. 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 Passera.
Säga. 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 Förlåtelse. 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 Dålig. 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 Ingenjör. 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 Bli. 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 Generad. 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 Marsch. Marsch. Vetenskap. Vetenskap. Vägra. Vägra. Passera. Passera. Säga. Säga. Förlåtelse. Förlåtelse. Dålig. Dålig. Ingenjör. Ingenjör. Bli. Bli. Generad. Generad. I alla fall. I alla fall. I alla fall. I alla fall. Övergångsställe. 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 Intressant. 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 Perupert. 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 Respekt. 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 Massa. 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 Kära. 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 Betyda. Betyda. Betyda.
Betyda. Dubbelt. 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 Tur. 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 I alla fall. I alla fall. Övergångsställe. Övergångsställe. Intressant. Intressant. Propert. Propert. Respekt. Respekt. Massa. Massa. Kära. Kära. Betyda. Betyda. Dubbelt. Dubbelt. Tur. Tur. Cirkel. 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 Trubbig. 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 Fröken. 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 Samla. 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 Sätt. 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 För. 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 Tur. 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 Åttonde. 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 Varg. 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 Rädsla. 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 Cirkel. Cirkel. Trubbig. Trubbig. Fröken. Fröken.
Samla. Samla. Sätt. Sätt. För. För. Tur. Tur. Åttonde. Åttonde. Varg. Varg. Rädsla. Rädsla. Nämna. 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 Skjuta. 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 Bubbla. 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 Följ. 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 Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Basketboll. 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 Ge. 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 Fuck. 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 Kontanter. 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 Vissa. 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 Nämna. Nämna. Skjuta. Skjuta. Bubbla. Bubbla. Följ. Följ. Ha sönder. Ha sönder. Basketboll. Basketboll. Ge. Ge. Fuck. Fuck. Kontanter. Kontanter. Vissa. Vissa. Krypa.
Krypa. Krypa. Krypa. Tunga. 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 Vilja. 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 Dött. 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 Vänlig. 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 Föredra. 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 Fortfarande. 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 Riva. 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 Mot. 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 Lyssna. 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 Krypa. Krypa. Tunga. Tunga. Vilja. Vilja. Dött. Dött. Vänlig. Vänlig. Föredra. Föredra. Fortfarande. Fortfarande. Riva. Riva. Mot. Mot. Lyssna. Lyssna. Något. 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 Århundrade. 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 Sådan. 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 Genom. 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 Genom.
Rik. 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 Föra. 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 Linje. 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 Tråkig. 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 Tidigt. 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 Gone. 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 Något. Något. Århundrade. Århundrade. Sådan. Sådan. Genom. Genom. Rik. Rik. Föra. Föra. Linje. Linje. Tråkig. Tråkig. Tidigt. Tidigt. Gone. Gone. Resa. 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 Mest. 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 Aldrig. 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 Strejk. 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 Mirakel. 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 Värdefulla. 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 Utanför. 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 Vad. Vad. Vad.
Vad? Ovan. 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 Sjätte. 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 Resa. Resa. Mest. Mest. Aldrig. Aldrig. Strejk. Strejk. Mirakel. Mirakel. Värdefulla. Värdefulla. Utanför. Utanför. Vad? Vad? Ovan. Ovan. Sjätte. Sjätte. En. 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 Traditionell. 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 Fixera. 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 Sur. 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 Bättre. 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 Slät. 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 Jobb. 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 Kök. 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 Hålla med. Hålla med. Hålla med. Hålla med. Även. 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 En. En. Traditionell. Traditionell. Fixera. Fixera.
Sur. Sur. Bättre. Bättre. Slät. Slät. Jobb. Jobb. Kök. Kök. Hålla med. Hålla med. Även. Även.